Och vi har gjort vad vi kunde för att få så goda mynter av oss ner som möjligt. Och vi staurar välvilt från Torshamnar slättjelige. Här var vi akkur hesa för landstigan. Och här uppe sitter Jatne vid Faimon Kaulon och teker mynter. Och här vinkar han. Och här är det inte komplicerat att få det här uppe att stanta allt det kvar affär. Men vi går i hjälpa gå om falkon så för näkt till. Ja, vi skulle så hoppa att förska landslig kvittera vi att göra några mål där så att nå halvlek och i kossa så är helt fast vid här guld medaljerna där guldmärket som där finns ju i snören och inte släpper dem till alla ändringar. Och det man nog för agenta. Läkarna är i kossa är klar och vattlen och nu och det är domaren i östne. Och föringar har undan vind och ges ner så att nå halvlek någon. Längs efter vattlen. Så kanske tar Bayer Schauto frontrännaren Jens Erik Rasmussen och Bergur Magnussen för att renna fram bollen upp och göra målet. Streymnes börjar och Alanders skjuter upp i luften. Här Johannes tecknar vi hade någon och så kommer Alanders in och där blir Bruksla för Rängstöv. Och fast skulle vi se det. Ja, och jag får till jag vet i mina telefon här och sen som jag har ju med att maratonräddningen är ända. Och här är då gå för slutet. Fratta. Vid Färra Sucha med 17 frat och jag sa att Torsten som är med släppa här. Och så ut fram till Berg. Och Bergur är attor. Bergur Magnussen. Han skorar attor. 2-1 till Faroes. 4 minuter och 30 sekund färden och Bergur Magnussen. Det är otroligt mål som är deras man. Han var välspaltor men iskaltor. Och här är det. Fick efter här. Torsten som vinner han. Så. Attor om sig väl se och Bergur in och i nätet. 2-1 till Faroes. Kvar kommer utlandsaren, så skjuter han längt. Och han snittar i nätet! Mitchell Danielsson snittar bollen i nätet. Vi har hört någon halvtid. Gott Mitchell. 3-0 till Faroes. 11 minuter efter Mitchell Danielsson är senaste målscoren. Han var framme, han spelar annars rätt för fram till Hotnarsberg kom och snittar han in. Där kommer han, tar rocknar vi avstalt och här är Mitchell. Hackstor och styr bollen väl in i nätet. Och en för att träffa av där, Jens Erik skjuter Hotnarsberg. Och här för Mitchell upp och inne sitter Bastren. Johannes lyfter han fram att han till Kvarra. Bergur fram till Kvarra så för Bergur att stäga in med kan ge Kvarra för han själv ja. Nej. Han prövar till Berg och här kommer en annan Julian. Han räcker till målman och Bergur ställer upp och skårar. Bergur Magnussen hattrick. Tror mål. Jag kanske inte det men tror mål över han finns Bergur Magnussen. Över 6-3-2. Par Reina mer. Spelar så tvärt om fest. Bergur färran inte så ut. Här kommer Julian vi fotlar för skjuter Malmö Mestran och här ständer Bergur pura klar och in och ner till vid 0. Och vi får att öjna från tvätt. Kari Reina färran här. Han är i finchen från Berge. Färran inte ordentligt till Berg för att Lutzen Rennalja. Skjuter Julian, Malmö möter och ut till Berg. Och 4-1. Efter 16 minuter. Jens Erik. Och här var skår Öjna för att träff. Bergur Magnussen. Öjna för att träff.
Oj, den målfest. 5-1 i Gundadale. 5-1 i Gundadale. Bergur Magnussen med sin fjärde mål. Ja, men det är inte som kan stäcka som han nu. Högt för att han ger här. Jens Erik släpper åt honom. Och så en fin här. Och här är Bergur åter på spel. 5-4 mål lever han just. 5-1 till Faroes. Och här har vi just varit en fondtur nere i Ram och jag vet att fotbollssambandet där vi finns ju inte gör vart det. Det där har finns ju att skriva om att föringar kanske kunna söka lemanskap här och här vi släpper i kappingar vi Cypern och Malta och så vad gör det Morten Paulsen skriver ju i fotbollssambandet och fortalt mig det att en nästa trade som ska till för att kunna låta är att inte bygga mer än 1 miljon folk i landet som låter. Och det kan gott vara att det är det nästa som man får också om. Det här kappingarna rösten i andra kvart år. Den nästa vill ha 5 så Kare. Och Moinsson Bergur Magnussen det är så inom 5:e mål. Det är otroligt. Det är otroligt. Det är serverat för fötterna och honom gammal oj. Men 5 mål. Otroligt. Det här måste så tjäna för 3. 6-1. Här kommer bollen ut efter Karel i fotlare för. Där han akkurat är ute. Och så kommer Bergur här och varsågod. Så för Johannes. Första fyra. Bjartne. Och inte offside, Johannes och Bergur. Och så, mina damer och herrar, Bergur Magnussen så satta mål till 21. Detta är otroligt. 21 till Faroes. Bergur Magnussen. Det kommer Johannes vid bollen. Trillar han in till Berg som inte har något annat att göra utan att stäcka bollen och spasserar vi in i nätet. Här kommer man från 3. Ja, 3 mål är hattrick för detta må vara dubbelt hattrick som Bergur gör här. Jakob Marsten kommer in och Jens Erik är färdig ut. Är Lee så suveränt och jag ser kaptenen så är det spurning om är det Björnkar skulle till. Det är nästan för men så det till på Lenok och Bergur och skjuter han men vi ser det. Och så bruksvar domaren Streymnes lever. Faroes har vunnit gott i Alanders här. Vi att boka Alanders. Vi som tar centra skärmen, tjej mål med mot ögonen. Och ja, det är så här urslut som Anchen har drömt om och en kappen börjar. Det är helt otroligt att det kommer att lätta sig göra. Men det är så att han och så ska Bergur Magnussen lyckas upp. Ja. 6 mål. Det är otroligt i en landsteste. Men det har Bergur så gjort det där och Mitchell gör det då innan. Och mest vattrar. Vi vill se hur det är i löto.